och natt och tystnadens skrik. Och bland skuggorna hörde steg och snabba andetag ifrån någon som var dold för min blick. Amuletten som du hängde runt min hals, som skulle ge mig tur, kom från en okänd hand. Hade Gud gjort så som jag gjort, eller gått sin väg någon helt annanstans.